vad ska det vara för problem? Det är hemligt. Ja, det är det utsikter, ja. Det är något utsikter. Mm. Absolut, det är mina hemliga ställen här, godbitar i Israel som jag har behållit för mig själv och sparat till det här. Ja, det är inga kända ställen, Västra muren och sådana saker. Ja, det kan hända, det ska jag lite sånt. Det är inte direkt hemligt nu. Nej, vi ska göra några sådana klassiska också. Såklart. Ska vi börja med Yad Vashem imorgon? Yad Vashem imorgon, okej. Okay. Så det blir Jerusalem imorgon? Mm. Ja, det är ett visst hemlighetsmakeri när Mikael Bindefeld fyller 60 år när en gigantisk fest i Tel Aviv i Israel. På plats finns stora delar av den svenska kändiseliten som till exempel Carola, Orup, Jonas Gardell och Camilla Läckberg med maken Simon Sköld. Totalt är 142 personer bjudna, skådespelare, artister, politiker och kändisar. De flesta i gruppen bor på lyxiga hotell Jaffa i Tel Aviv där rummen kostar minst 5000 kronor natten. Bindefeld säger att han betalar resa och uppehälle för alla deltagarna i firandet som pågår från onsdag till söndag. Så du bjuder alla på resa och uppehälle? Ja. De har inte ens vetat om vad det skulle. Mm. Det är en hemlig destination ända fram till en timme upp i luften. En av gästerna på festen är KDs partiledare Ebba Busch Thor. På planet till Israel skrev hon ett inlägg på Instagram där hon kritiserade prioriteringarna i höstbudgeten som kom på onsdagen. Men kring själva resan och vem som betalat för den är Ebba Busch Thor förtegen. Och vet du vad, jag tror att ni har fått svar ifrån min presschef. Jag gör inga intervjuer på en privat fest. Tack så mycket. Ja. Du vill inte säga vem som har betalat? KDs stabschef Martin Kitz kan inte svara på om Ebba Busch Thor själv betalat för resan eller blivit bjuden av Bindefeld. Men han skriver i ett sms att varken riksdagen eller partiet betalat något.